Thank you.
Varma applåder här i Berwaldhallen för Sir Andras Schuberts sista mässa. Och det vi har hört nu är alltså Mozarts Bess-dur-konsert. Det blir ett extra nummer. Andras Schiff spelade ett extra nummer efter att ha framfört Mozarts 27:e pianokonsert, och det vi hörde kändes nog igen av många, kanske också att många har spelat det. Mozarts sonata för